Går det att lära sig hoppa 2 meter med ett halvårs träning? Det har varit utmaningen för Örgrytes nybörjare och förra veckan såg vi när Sofia blev den tredje att ta sig över drömgränsen. Det har hänt mycket sedan första träningspasset i höstas när tränaren fick hjälpa dem att dra upp staven. Tre av de 7 nybörjarna kan nu kalla sig stavhoppare. Alltså jag visste verkligen ingenting då. Men nu kan jag nästan lite mer än hälften av allt kan man säga. Är du en nybörjare eller är du stavhoppare? Jag är nog mer stavhoppare än nybörjare nu. Sofia, Max och Kalle reste i helgen till Karlskrona och Götalandsmästerskapen. En tävling för de allra bästa 13- och 14-åringarna i södra Sverige. Kalle hade stora förväntningar efter nya personbästat på 2,60 förra veckan. 2,40 går bra. Men 2,50 river han 2 gånger. Här tredje och sista försöket. Det vill sig inte och en besviken Kalle hamnar en bit ifrån medaljplats i killarnas 14-årsklass. Ja, det känns lite sådär. Kunde ju gått bättre. Vad är det som hände? Jo, jag bytte till en hårdare stav, tog jag i mer så kom jag alldeles för nära. Så rev jag ut mig. Bland 13-åringarna är konkurrensen inte lika hård. Men även Max känner av hur nervöst det kan vara att hoppa på stora mästerskap. På 2 meter kommer han helt fel i ansatsen. Max, om förra hoppet var en jättebra utsättning, jättebra hopp då, va? Då måste man göra likadant nästa gång. Var var man nu någonstans? De var här. Måste förbereda sig när hoppa upp. Så lätt går den i ansatsen stämmer. Och nu river flera konkurrenter ut sig. Och plötsligt har Max en jättechans till bronsmedalj. Om han tar 2,10 i första försöket. Ja, det var väldigt kul. Det är en väldigt stor tävling så jag är väldigt stolt att jag kom trea. På söndag var det Sofias tur och även hon har problem med ansatsen. Blir det 12 där, eller? Ja. Gå ut igen, det blir 12 där. Det är bara att hoppa, Sofia. Men trots att hon bromsar in och hoppar upp med fel ben så klarar hon 1,80, 1,90 och 2 meter med god marginal. De är 5 tjejer kvar på 2,10. En höjd Sofia aldrig klarat. Hon är nära på 2,20 men stannar på en hedrande fjärde plats. Med facit i hand har 3 av de 7 nybörjarna klarat utmaningen och det är någonting som tränaren är stolt över. Det är inte så lätt att göra det och det krävs mycket av de aktiva att ändå komma över 2 meter. De har varit riktigt tuffa så som har klarat av det här. Jag är jättenöjd med hur det har gått. Och så här. Vad är det som gör att de här 3 har klarat 2-metersmålet tror du? Jag tror det handlar mycket om vilja. De här 3 har velat mest hela tiden. Målet till sommaren, vad är det? Det är till GM här i sommar. Då ska jag försöka få en bättre placering och bättre höjd. Och så vinna många tävlingar. Nej, men jag ska fortsätta träna stavhopp. Jag tycker det är jättekul verkligen. Det är någonting jag har fastnat vid. Så att... Vad är nästa mål för dig i stavhopp? Det är väl 2,50.